en bra stickare framåt, Henriksson som kan få hinna före här. Åh, oh, titta! Och som händer, men det är Lucci som får bort bollen till slut i alla fall. Det är oerhört dåligt spelet, Daniel Andersson. Han behöver nog mer! Hörland i alla fall. Vi ser Söndergaard där inne. Här har vi Källström loss, kan han vända bort det. Ishizaka, han gör det, fått in ett riktigt skott och så... Oerhört bra slag i den inlägg och... Bollen i mål, men det är bortdömt, va? Ja, det verkar så. Assistenten har stått och vinkat det och... ja, är det offside, då är det offside. Åslund fyller på, gör ju bort Dahl. Snyggt där, Åslund. Och så kommer Thoma där borta. Kommer lite ur vinkel, men har Andreas Andersson i bra läge. Vad gör Andersson? Han skjuter! Via en försvarare och Kristoffer Källqvist. Ja, man tyckte först att han kanske skulle klippa till med sin vänster, men ja, han kom till skott ändå. Men jag tror det är Skiljo som är på bollen och ja, Daniel, eller Källqvist var också med på noterna och tippade över det. Så en Tjernström som har en bra vänster kanske kan klippa till. Tjernström och Novakovic vid bollen. Ja, det blir Novakovic som lyfter den. Och den sitter ju där borta också. Oj, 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 vilket underbart mål. Och fantastiskt slag och feedback över Novakovic. Vi tittar på det igen, Billy. Ja, han slår i det hörnet som målvakten givetvis inte förväntar sig att han ska slå det. Och så Neboša där framme som får bollen från foten, skickar den vidare till Långås. Mycket bra spelat och Långås kan göra bort sin gubbe och skjuter, och det är 2-0 för AIK. Äntligen för Patrik Långås Andersson. Det är precis vad han behövde och det är den dag förstör för Häckens del i alla fall. 2-0 till AIK.